Idag är det dags för ett tyskt lag, Eintracht Frankfurt, som vi ska kolla på. Och de var i en grupp då som heter Grupp D, som är David. Där var Sporting, som vi pratade om alldeles nyss, som mötte Och Det var Marseille och det var Tottenham. Och de kom tvåa i gruppen efter Tottenham. Det var liksom ingen... Här, måste... det, det var ju nästan dödens grupp det här. Om man ska säga det var ju... Europa League-gruppen. E ja, det, ja, äh, det här är ju den finaste gruppen i år. Ja, det var ju i, i Champions League. Ja, ja, ja. Drömlott för alla. Ja, det var verkligen det. Men mardröm också för alla. För ja. att man, man kände att alla kände att ja, men här kan jag nog... Och nej, tre till i sig. Exakt. Ja. Men, men de tog sig vidare. Blev ni överraskade att Eintracht Frankfurt tog sig vidare från gruppen? Alltså, så här, jag har inte sett det, Tittar ganska mycket på han uh, tränaren, jag tycker han är rätt intressant, Oliver Glasner, som uh, var i Wolfsburg tidigare va? Jag vet ju vad jag inte det. Ja. Uh, nej men han, uh, de vann ju Europa League uh, förra året, mm. det var väl på det sättet de kvalade in. Mm. Uh, nej jag skulle inte säga att jag är uh, förvånad. Det, är väl, det känns som att det är tre, fyra klubbar här som håller ungefär samma nivå. Uh, och... Uh, Ja, men de, de har gjort det bra de senaste åren, det får man ju verkligen låta säga. Mm. Från att ha varit en mittenklubb i massor till att vara en klubb på den här nivån mm. uh, och till och med vinna Europa League. Det är otroligt imponerande. Mm. De har ju en uh, mittbackstalang som alla pratar om, med mer passande namnet Evan Ndicka. Nästan som Nicka. Mm. <laughs> Eller hur? Ja. Ganska likt. Ja. <laughs> Och eh, sen är det Mario Götze som är lite såhär född i, eh, i Eintracht Frankfurt. Som är väl mest känd för avgjorde finalen 2014. VM-finalen. Mm. Golden... Där Ja, och ja. ja borde han lagt av. Ja, han, eller hur? Han pikade där och då. Det blev det liksom PSV något år senare. Och så här, mm. då, men ändå nu... Det men, men det är ändå coolt att liksom från att vara mer eller mindre uträknad och folk honar honom för viktuppgång mm. och otränad och så vidare så är ju han på något sätt lite grann utav ett eh, lokomotiv. Jag vill inte säga fullt ut, Nej. men i ett ja. Frankfurt som, som vann då förra årets eh, Europa League och nu är i Champions League och tar sig vidare från gruppen. Ja. Det, är, det är vackert på något sätt. Ja, han har tydligen varit en perfekt värvning i det sätt de spelar på. Ja, och de har många härliga spelare. Han har han eh, Lindström, Lindström, Nej, dansken danske. och så han eh, japanen va? Ja, Kamachi, precis. Kamachi, Kamachi eh. Ja jag vet men han är ju, det är ju, tycker jag, är bästa spelare. De har ju några bra spelare här. En av mina fem favoritspelare i världen spelar ju där också. Ansgar Knauf. Ja, är det, De där... är, gillar du honom, PGA-namnet eller PGA, att det är en fantastisk att Och att han, han var väldigt fin. Han, var, han, han platsade inte i Dortmund, men var ung och fin. Och han är jättebra. Mm. Och blev väl så här, turneringens bästa unga spelare, tror jag, i, i Europa -liga. Ja. ja. Mm. Det är roligt, tänker jag, med när man håller på ett lag som du håller på Dortmund och så dyker upp en spelare som man faller för ganska hårt, mm. men ingen utanför mm. har koll på den spelaren. Mm. Men man vet att det här är ju, han har potential att mm. bli världens bästa mm. om han bara får bara en liten, liten grej som saknas. Är det bara du som ser det? Man är rädd att han ska bli det, för då kommer folk bara komma och gilla honom. Det är min grej. Jag vill gärna att han lägger av nu. Vill att han gör en eller gör det som götze borde ha gjort. Men kan inte du, nu när David vände på det med götzes karriär, det är att han inte är av? Nej, Ibland kan det ju bli eller sådär, men så har det ju verkligen inte blivit. Nej, alltså det blir ju lätt att man målar upp en talang, att han är världens lilla, B VM-finalen, när han är, vad kan han ha varit, 22? Få, Exakt. och gick till Bayern München. Det är klart, då hade man ju förväntningar på honom. Mm, mm. Men det är ju nästan finare att det blir så här. Ja. Att det droppar och sen kommer tillbaka. Ja, men det, man, man älskar en comeback ja. någonstans. Mm. Eh, men det är också hemskt, eller hemskt. Det är jobbigt också, tänker jag, när man håller på ett lag och sen så går någon... Eh, oh, oh, men, eh, en, oh, men, typ när Zlatan gick till, till ett lag. Mm. Så helt plötsligt så, så var sitter all, alltså prete och klete och recenserar din klubb. Mm, just det. Man vill inte att. Man vill inte att en för stor stjärna Nej. ska gå till klubben eh, och gärna inte från det landet man bor i Nej. för då helt plötsligt sitter alla och recenserar mm. allt hela tiden. Mm. Eh, så att det är ju viktigt att man ett inte ska. Det ska inte värvas in någon stor spelare mm. på det sättet och sen så är det viktigt att ha sina dina jag... golden boys som man själv bara har koll på? Det är nästan tvärtom. Alltså jag håller med dig, jag håller med känslorna. När det, när, alltså det, det vore ju mardrömmen om om Ronaldo gick till Dortmund, av alla anledningar. Mm. Men det ligger ju hos mig. Jag får ju lära mig att hantera de känslorna. Sportsligt vore det ju skitbra, så att säga. Om jo, men kom du lite. skulle bli ganska pressad om jag helt plötsligt sedan sitter och recenserar Dortmund. Jag vet, du inte har gjort men det, men det får, jag ju då får jag lära mig att hantera Ditt jävla jobb är ju att och, och recensera Frankfurt. Nu får ju Frankfurtfolket lära sig att nu är ni i Champions league här, och då kommer folk som David Fjäll ha tankar om det. Ja. Även om ni kanske vet lite mer om en dicka. Mm. Så han, så det, det, det ligger hos, det får, det ligger hos dem. <laughs> <laughs> Ordvitten som inte finns. Nej. Hörde ni Peter Rönnbergs? Nej, Roger Rönnbergs ordvits Nej. Det, det är hockey. Ja. Ja. Berätta. Jag vet, han tränar i Frölunda. Ja. Så frågar han han har spelare i laget som heter Erik Borg. Mm -hmm. Och så frågar han vad heter Erik Borgs pappa? Jaha, vänta, måste vi ta? Det är ju från Göteborg. Göteborg. Ja. Till Patrik Vesper. I alltså okay, efter var... intervjun. Bara dog. Ja. Det är bra, eller hur? Men att jag <laughs> tog ja. den, eller, ja, det är eller, jag, eller jag, jag satt där och pausade. Ja. Ja. Och var tror tänka. Och, och var inte ens nära. Nej, och han har fortfarande inte tryckt på play. <laughs> det är därför jag har varit lite borta den här morgonen. Ja. För jag har bara tänkt på... Den är ju lite rolig. Jag är glad Ja, ja, ja. Eller? <laughs> det är bara att man lägger, upp så, man lägger upp en sån smash och så säger jag det, det, var, det var inte mer. Nej. Men, hur, men hur, <laughs> <laughs> Ja, det var lite... Men, men, men drog han det liksom så här... när jag spelat jättedåligt idag, bla, bla, Nej, bla. Det var mer... Finns det något glädjeämne? Så här? Ja, Erik Borg. Nej. Och förresten, vad hette hans pappa? Nej, det var Party Vesper som snackade nåt Blix där och nån någon då... Kontrade Ja, det här ska du få höra att var på en här... ja. ja. ja, Men du. i dig nu! Frankfurt möter Napoli. Mm. Det är ju, kan ju bli hur stort som helst. Jag tror att vi ska prata om Napoli imorgon mm. Mm. Eh, och eh, lördagsgänget ska jag göra det. Eh, och 21 februari och 15 mars är de här två dubbelmötet och det är ju, eh, så att eh, oddsen på Frankfurt att gå vidare är 3,05. De är alltså inte favoriter att ta sig vidare i den här kvartsfinalen. Åttondelsfinalen. Mm. Nästan låga odds. Ja. Kan jag tycka. Ja, det är det, verkligen. Men det är gött att se effekten tror jag. Ja. En dicka. Kevin Trapp är fin också i dubbel mig? Ah, ja, just det. Han mål, är där nu. Målvakten, ja. ja. Mm. Fotomodell. Är han det? Mm. Catwalken. Mm. Ej förvånad. Nej, det är väl stilig Är han snyggare än Jan Sommer? Eh, på olika sätt. Jag tycker Sommer är mer 90 eh, snygg. Men, men, Kevin Trapp... men det är ju mer inne nu. Väl? Så är det ju. Så är det ju. Men på... Men... Eh, ja. Kevin Trapp som är sympatisk ut. Ja, mm, kanske. Du och odds att vinna hela turneringen är hundra gånger pengarna. Jag kan säga jag till er där ute. Sätt inte ett öre på det. De kommer inte vinna. <laughs> eh, det, bara, det där är bara så här hitta på att de skulle kunna skriva vad fan som helst. Ja? Frankfurt kommer inte vinna Champions Nej, det är en jämn siffra. Ja, du, exakt. Vad, vad tar vi? Äh, sätt hundra. vi bara blir av med det där Jag <laughs> Gör vad fan som helst. Men grejen är det att eh, det här är, eh, ni ser ju alla matcher eh, från Champions League. Eh, ser ni på Telia. Eh, och eh, där finns även Premier League som är tillbaka. De var ju borta ett tag, Premier League, men nu är de tillbaka i, i Telia mm. igen. Eh, och de har eh, då allt innehåll från Viaplay, Simor eh, och självklart då Telia har ju allt innehåll från sig själva på sin egen plattform. Det är rimligt. Dessutom alla matcher från allsvenskan från Discovery Plus när det drar igång senare i vår. Och genom att samla all sport hos Telia så får man ett bättre pris. Så kan det vara.